Kom Fantamin. Ha! 2,4. Fisk. Det var nog det napp jag hade nyss också. Åh jävlar vilken fart han fick. Aj. Ännu en Mårten testar. Och idag ska jag testa på att fiska i Björkadammen som ligger här ute. Precis öster om Vombsjön. Bra anslagstavla här, massor med info på. Fiskekortet funkar att betala med Swish. Eller så kan man betala i den här automaten och lägga i pengar där. Glöm inte en 5 då till att få ut den här påsen när man stoppar avgiften i. Dagskort för seniorer som inte är medlem i Sportfiskarna, 200 kronor per person. Är man medlem i Sportfiskarna, vilket jag är, så är det 150 kronor per person. Och för de pengarna får man, på ett fiskekort får man ta 2 fiskar. Juniorer som inte är medlemmar i Sportfiskarna, 100 kronor per person. 2 fiskar. Och juniorer som är medlemmar i Sportfiskarna, 75 kronor per person. Också 2 fiskar. Så har ni tänkt att åka hit och testa, och även om ni inte har tänkt att åka hit, bli medlemmar i Sportfiskarna. Länk finns i beskrivningen under klippet här. Öppettider. Björkadammen öppen från 8.00 på morgonen till solens nedgång. Dock längst till 22. De har en bra grej här i Björkadammen också som heter kvällskort. Och det är då på under sommaren när det är ljust och de stänger klockan 22 så kan man köpa kvällskort de sista 3 timmarna på kvällen där och fiska. Och då kostar det 100 kronor per person, men då får man bara ta en fisk. Men ja, åker man hit några timmar och kör så kan det väl vara rimligt. Regler: endast flugfiske och spinnfiske. Spinnfiske, inga tyngre drag och så än 18 gram. Det är också viktigt att tänka på. Alla former av mete med spinnfluga, fluga eller tubfluga med kastdobb och flöte, sänke, det är förbjudet. Och det är även förbjudet att meta då med räkor, mask, maggots och så vidare. Powerbait är inte heller tillåtet. Det är tranor. Hör ni dem? Här uppe. Det är dags nu. Parkeringsmöjligheter ser bra ut. Gott om plats till många bilar. Bredvid parkeringen så har vi en liten värmestuga med eldstad. Till och med ett kylskåp. Tror dock inte det är igång nu. Det är kallare ut och vi kan kanske öppna och släppa ut lite värme därifrån. Bord och bänkar, sitta och fika på. Även ta skydd om det blir skitväder. Utanför värmestugan så är där ett spöställ som man kan ställa sitt spö. Och med rejält bra sådana här som säkrar upp så att inte spöna kan blåsa omkull. Bakom värmestugan så har vi en toalett. Vanlig sån här med, ja vi behöver inte köra en sån Rate My Poo ju. Element, så det är lite några plusgrader här inne. En vask med vatten och så vidare. Enkelt men bättre än att sitta i skogen, tycker jag i alla fall. Där har vi själva dammen och värmestugan. 30 meter att gå, 40 kanske. Och här har vi själva kontoret där man kan lösa fiskekort på helgerna. Jag tror de är bemannade då i alla fall. Har man hela familjen med sig eller bara barnen så finns här lite gungor. Och här är även ett klätterträd. Det finns även lite bänkar och bord längs dammen här. Så att man kan käka sin matsäck. Som ni ser så är vattnet ganska klart här. Jag vet inte hur det kan påverka fisket men det är väldigt klart i alla fall. Så,
redo att börja fiska. Jag kör 5 kast med ett drag, byter 5 kast med ett annat och så vidare. Sen går jag över till flyga om det inte händer något på detta. Så vi ser om det är någon fisk i dammen här. Jag har fått heta tips faktiskt från Björka-Micke om att det ska vara hett här i denna änden av dammen. Jag har ingen aning om hur fisken beter sig i sådana här dammar heller när det är så här kallt i vattnet som det är. För det är fortfarande början på mars. Det är allra högst 5-6 grader, 5 grader i vattnet skulle jag tro, allra högst. Jag tror inte ens det är så mycket. Så fisken kanske står ihopklumpad i en liten del av dammen och då gäller det att hitta den. Så att kommer att fiska en stund till, händer det ingenting, byter vi plats och så kör vi om proceduren. Bytt till ett, vad kan det vara, 10 grams tåbidrag, guldfärgat, köpt på loppis i Blekinge. Och vi ser om detta ger någonting. 5 kast med den också, sen är det flugans tur. Jag har mina Westinräkor också, men de väger 20 gram. Så de överskrider ju maxgränsen på beten med 2 gram styck. Så det funkar ju inte. 2 olika drag. Det blir väl några fler än 5 kast per drag. Det blir kanske 15 kast sammanlagt. Inte ett pet har jag haft. Jag testar några kast med flugspöet här. Sen är det dags att byta ställe. Jag har inte orkat ändra någonting, packa ner grejerna sen jag var i Rögle för några veckor sedan. Jag brukar göra så att jag kollar linan. Är den okej? Är krokspetsen okej? Så kör jag på det. Och jag tror som sagt det handlar oftast mer om intagningstekniken än om färgen eller modellen på flugan. Dessa grejerna är lite sådär. Jag kommer ju 12 meter ungefär. Kanske inte duger här i denna dammen. När det är så klart vatten så kanske man behöver komma lite längre ut. Så. Har vi ett nytt ställe här. En liten ö här mitt emot. Frågan är om jag klarar av flugfiske här emellan. Kanske. Hallå? Ja, klarar jag att göra 3 kast här utan att sätta det i trädtopparna så blir jag nöjd. Och har gått över på andra sidan dammen. Och ska testa här. Tidigare stod jag ju där borta ungefär till höger om flaggan. Det var där jag började. Sen har jag testat där mellan de träden som är rakt över där också. Nu är det den här sidans tur. Fortfarande klart i vattnet, ser ganska grunt ut här. Det blir som en liten kanal in här bakom. Ser mysigt ut. Frågan är om här är någon fisk. Och är här någon fisk så är frågan om jag kan fånga den. Det är ju inte alls det säkert. Vi testar. Börjar med några spinnfiskekast. Se om det händer något. Det kom en fisk fanta mig. Jag var först på och smällde till det en gång. Det är lite häftigt. Jag trodde först vågade inte säga något om att det skulle vara napp den första gången. Jag trodde det var ett skämt.
ta vanten då så man inte slimar ner den. Firre. Va? Dagens fångst än så länge. 1,3 kilo. Trind och fin. Se om det blir någon fler. Nej. Sista kastet här. Sen går vi. Nu börjar det blåsa för mycket. Så jag testar flugspöet sen. Här är ju ett ställe. Det är en ö där. Jag trodde det var en ö bara. Men här är tydligen 2 öar. Och det blir lite kanaler och sånt emellan. Så blir det lite lä också. Så jag ska nog klara av att fiska fluga här. Det ser lite coolt ut här. Bara för jag sa att det inte blåste så mycket så började det blåsa. Givetvis. Nej, kommer upp ut 15 meter. Alltid något. — 18 meter. Nej, flyga i motvind. Bästa sättet att få det att sluta blåsa är väl att veva in skiten. Det som är bra idag är i alla fall att det är milda vindar, så det är ju en 8-10 plusgrader i alla fall. Där kommer en till. Jag kan väl konstatera att jag är för dålig flugfiskare i alla fall på riktigt. Det var någon sorts måttstock på det. Ah! Ännu en regnbåge i kilosklassen, lite över. Tåbidrag, guldfärgat. Måste fronta, det har jag sett på bilder. Folk som fångar sina abborrar så sträcker de sig så långt de kan för att få dem att se större ut. Och nu blir det till att lösa nytt kort. Och sen måste jag ju se till att försöka få dem på fluga. Så att ni ser att det funkar också. Eftersom jag har fångat mina 2 fiskar som man får ta på ett kort så måste jag köpa ett nytt. Då får du se om vi inte kan, om jag inte skulle kunna ta en på fluga också här. Ah, kom ut flera meter ju. Vi låter dem sjunka lite. Sen drar vi hem. Jag kommer ju utan problem längre än så långt ut som fisken hög. Men när jag kastar med draget så kommer jag ändå längre ut. Frågan är om det är en fisk som har följt efter draget in innan den hög. Eller om de står här inne i denna lilla grytan liksom. Låter det sjunka mycket längre denna gången och se om det hjälper att komma ner ännu djupare. Det kanske är det. Det ska kanske stryka botten. Jag får kanske ge med mig och byta fluga. Ska det vara så illa? Den får en chans till den orange.
Sista. Strategiskt utplacerade bänkar lite här och där. Gör livet enklare för oss gamlingar. Så man kan sitta ner ordentligt och äta. Och det är viktigt när man är ute och fiskar. Att man har fika med sig. Faktiskt en trevlig damm här. Ja, jag ska då göra tvärt emot mina egna teorier. Jag ska byta fluga. Trots att jag inte tror det spelar så stor roll. Men vi får se. Ta bort den här orange. Så letar jag upp en liten haröra här någonstans. Svart blir nog bra. Med en liten tyngd längst fram så den kommer ner lite i vattnet. Där ligger den. Och ja, ni ser att den är ganska liten ändå. Jag vet inte om det är krokstorlek 12 eller något sånt. Men det bör väl funka. Vi kör några kast till med fluga och ser om det hjälper att byta fluga. Och gör det inte det så blir det några spinnfiskekast. Nu får vi se här om det... Jesus vad det blåser. Vi låter den sjunka ner lite. Så samlar vi hem den med korta småknyckar. Och så ska man hålla koll på där linan går ner i vattnet. Om det rycker till. För det är inte alltid man känner huggen utan man ser det mer på linan att den uppför sig annorlunda. Nej, i motvinden blir det inte långa kast här. Då ska vi se om det var en slump eller om det helt enkelt är så att det är bättre med dragare. Det kanske syns bättre, det kanske triggar igång dem idag. Eller så är det bara för att det blir längre kast. De kan följa efter det längre. Allt sånt är svårt att säga. Vi gör ett kast in under trädet där också. Kom fanta mig in. Han vill in under trädet. Klart större än de andra. Ja. 2,4 kilo. Då fick jag en på fluga också minsann. Så vi försöker få upp backinglinan här bara. Eller den linan som är ute. Jag tycker det är trevligare att drilla dem på rullen än att... Åh jävlar vilken fart han fick. Aj. Det är betydligt häftigare att få dem på flugan på spinn i alla fall. En sak som är säker. Bara simmar han med där ute. Vi ser om det kommer en... Slog jag tummen där när han var ute.
Mycket trevligt litet vatten det här. Nu räcker det. Nu kommer vi in här. Ännu en tjockis. Trevligt. Så, jag hann ju inte runt hela dammen innan jag har fiskat färdigt. Så jag tar med ut här nu. Och här är faktiskt en bro ut till ön här. Och sen är det då en brygga här. Så att man kan komma ut och fiska mitt i dammen om man så önskar. Själv gillar jag inte att stå på bryggor och fiska, men det är de som tycker det är bättre. Som ni ser så finns det även bryggor till att stå med, eller sitta med rullstol på. En där och en där, en bit bort. Ja, det var Mårten testar Björkadammen mellan Vombsjön och Sjöbo kan man säga. Trevlig bekantskap, 4 fiskar fick jag, fick köpa dubbelt kort så att säga. Och sen får man inte köpa fler kort. Så full pott idag. Men mycket trevligt ställe, ligger fint också. Speciellt en sån här dag när man får vara helt själv i dammen, det är nästan lite lyxigt.